Hei, og velkommen til Do It Yourself Inspiration. Og i dag skal jeg vise et veldig enkelt og simpel eksperiment som ni kan gjøre hjemme. Det behøves bare vatten i et glas, en svart tusjpenne og en pappersnesduk. Ja, eller helt enkelt en pappersduk, helt enkelt. Og sen viser jeg hvilke farger som finnes i denne svarte tusjpennen. För färgen kan man dela på. Man lägger bara ut näsduken och ritar på en liten krets. Eller en ring. Börja här helt enkelt. Och rita en krets. Mitten kan förbli vit. Den får vara rätt så tjock. Så. Nu tar jag den duken i mitten. Och drar allt annat bakåt. Och så har jag en spets här nere och allt annat, alla kanter är uppåt. Och så ställer jag in näsduken. Alltså jag har rätt så lite vatten, ni ser det. Att det inte mycket, det räcker verkligen med så här lite vatten. Så att bara spetsen står i vattnet. Och sen sugs vattnet upp i näsduken. Och ni ser att den svarta färgen spolas uppåt eller dras uppåt. Så, og når det hele har nått punkten at det er bare vatten som kommer opp nå, da er eksperimentet klart. Jeg presser ut denne stuken litt. Og sen tar jeg især den. Og ni ser at man har et helt underbart mønster. Och ni ser verkligen hur svarta färgen har delats på. Det är väldigt lite svart som syns nu. Det är väldigt mycket turkos som man ser och rosa färg även. Och det är olika för olika märken. Alltså det här är en Stabilo. Och det kan se helt annorlunda ut om man använder en annan tuschpenna. Det beror precis på hur de har blandat färgen helt enkelt. Ni ser att det är superenkelt att göra det här experimentet hemma. Och man får väldigt fina näsdukar som man kan då använda sen för någonting annat även. Lämna gärna mig en tumme upp här. Prenumerera på vår kanal och vi ses förhoppningsvis nästa gång igen. Tack så länge och hej då!